Mm, det blir det. Nu ska vi över till Bryssel där Donald Trump pressar NATOs medlemsländer att höja sina försvarsutgifter. Trump han knappt landa innan han sköt en kraftig bredsalva mot Merkel och Tyskland och lät det så här. But Germany is totally controlled by Russia because they will be getting from 60-70% of their energy from Russia and a new pipeline. And you tell me if that's appropriate because I think it's not and I think it's a very bad thing for NATO. And I don't think it should have happened. Ja, så där lät det igår. Alltså, vi är med oss Jonas Kjellgren nu. Jonas, god morgon. Kan du berätta, vad handlar det här om egentligen, det Trump sa? God morgon. Ja, nu ska vi prata om Donald Trump igen och man kan undra varför ska vi ständigt prata om Donald Trump? Men det här är faktiskt ganska extraordinärt. Ni måste komma ihåg att NATO är en samling vänner, en allians som inofficiellt i alla fall leds av Donald Trump. Och att han direkt när han landar börjar attackera en av de här vännerna, Tyskland, på det här sättet, det är faktiskt ganska uppseendeväckande. Det här handlar om att han försöker på något sätt ta bort trycket på honom, på sig själv och säga, ja men titta vad Tyskland gör, titta hur dåligt de uppför sig. Det är i alla fall så det har tagits emot här av många. Mm, och det stannade ju inte riktigt där heller, Jona, för sent igår kväll så avfyrade han ju ytterligare bredsalver och sa att 2% räcker inte, han tycker 4%. Ja, det här handlar om hur mycket länder ska lägga på sitt försvar, på försvarsbudgeten. Det handlar om 2% av BNP eller 4% av BNP. 2% når inte många länder, men det är målet just nu. Och det är det man arbetar emot, det är det man har kommit överens om. Att han helt plötsligt slänger in, nej nu ska det vara 4%, det är också uppseendeväckande. Det är ingenting som europeiska NATO-länder kommer kunna gå med på. Och sen igår kväll twittrade han vid 13:30 efter den här middagen med de andra NATO-ledarna att nu tycker han att alla ska uppnå 2% idag praktiskt taget. Det är som sagt uppseendeväckande attacker på sina allierade. Ja, precis. Vad har de allierade sagt? Hur har det tagits emot det här? Och vilka reaktioner har du hört? Det har tagits emot med ganska stor tystnad egentligen, någon sorts sammanbiten tystnad. Det är inga glada europeiska NATO-ledare här, utan det de säger är att de tycker att den här tonen som kommer och de här attackerna verkligen inte hjälper och verkligen inte är konstruktiv. Angela Merkel och Donald Trump träffades ju senare igår efter Donald Trumps attack på Tyskland och då sa de ju att de faktiskt var goda vänner, eller i alla fall sa Trump att vi är väldigt goda vänner trots allting. Angela Merkel å andra sidan var mer samarbeten och sa någonting liknande. Ja, vi samarbetar och jag hoppas vi kan fortsätta den här dialogen, så knappast några lovord som hon gav den amerikanska presidenten. Men Jonas, det låter ju som det här har varit helt kontraproduktivt. Kommer man någonstans? Kommer man landa i någonting? Man har kommit fram till vissa praktiska saker. Det handlar om hur man kan förflytta trupper över gränser. Det handlar om att man ska börja diskutera om Macedonien kan bli en ny NATO-medlem. Och idag kommer man hålla diskussioner med Ukraina som är ett av de här länderna som ligger närmast det som man kallar ryska hotet. Så vissa saker har man kommit fram till, men det har ju helt överskuggats av de här attackerna från Trump på de allierade ledarna. Ja, tack så mycket Jona för den rapporten.